Alltså det, mina vänner, det är 14 grader ute idag. I skuggan. Så skönt! Och vi ska ge oss iväg ut till... Ja men det blir kanske för ljus då. Okej, jag ställer mig i solen. Oh lord! Jag har favoritställe att fota på här i Skara. Som ni har sett på bild förut. Det kommer bli awesome. Och ge på mig min vita klänning. Alltså, hur stor är chansen att det här är? Vad ger du? Hallå! Fy fan vad skönt det här ute. Nej, vänta. Vad är det? Nu är vi på väg! Så vi är på väg till ett ställe som heter Silverfallen som vi har varit vid ett antal gånger. Massa olika årstider. Det är superfint. Det finns ett vattenfall. Och så såhär perfekt skog. Och så inte så mycket människor. Så det är så här, jättebra att fota i helt enkelt. Nu är vi på plats! Kolla vilka grenar! Kolla Hanna! Kolla vilka grenar! Ja, och så massa jävla bilar så vi hoppas att vi inte får publik. Jag hoppas snarare. Nope. Kralen! Förlåt, det är så jävla taskig. Du filmar det. Ja, och det finns ingen värre syster än jag just nu. Men jag känner att jag är lite... Det går inte alltid bra på fotografering här, det går åt helvete! Det går åt helvete i alla fall. Vad fan satt jag på beepen nu då, där? Alltså vi fick precis tända vår första rökpatron och det blev så jäkla ballt! Alltså det enda som var jobbigt var att det tog typ 100 år att få tända, så jag undrade först om vi överhuvudtaget skulle få tänden. Men i alla fall till slut så funkar det och det bara bolmar rök och blir sagolikt, så ja, nu måste ni bara få se. Shit alltså. Nu! Så jävla snygg. Kom igen. Och så magi. Så hakar ni den. Munnen. Ner med axlarna. Slappna av. Shit vad rökigt. Shit det blev. Oj gud, nu är det dramatiskt värre. Det är ett kom med kamera. Alltså det blir så jävla bra, det blir så jävla bra! Så där att vi fick lite, vad ska man säga, vi fick lite publik förut som gick över här och bara wow, så var såhär rök, jag tror de brände ner hela stället. Alltså det blir så jäkla bra, jag är så glad. Alltså jag var lite orolig där ett tag, bara vad fan, det här kommer gå åt helvete. Jag behövde inte ens någon blixt, för det är en naturlig blixt där bakom. Nu fokuserar vi. Tanken från början var att jag skulle fota med blixt för att det har varit så här jättegråmulet och jättedassigt den senaste tiden och de senaste månaderna. Men nu fick vi det här skapliga motljuset så att jag skippade blixten. Det enda vi körde på var egentligen min 50 Mark 2 och ett 51,4 som min kära syster jag hand om. Hon är så duktig. Nej. Du är den enda som får fota mig. Du är den enda som vet hur man ska få mig snygg. Bara jag. Bara jag. Där. Hejdå. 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 Ja, så. Och så rökpatronerna, de har jag snackat om i en tidigare video, men de ser ut så här i alla fall. Och grejen är att man ska få den här lilla vita ytan tänd. Och första patronen som vi testade här på blev ju, alltså jag vet inte hur lång tid det tog, men skitlång tid i alla fall. Och så blåser det ju och sånt där, så det var jättesvårt. Men sen så bara börjar pysa och det bara ryker och sen så bara wow! Yeah!
Det satt en. Det svider. Det svider! Så ska jag tala om för er att det är inte så himla lätt att knalla runt i skogen i en sån här klänning. Har du tvättat den igen då? Ja, men det går bort enkelt. Det har det går bort enkelt har mamma bevisat. Ja, blod och gräs och... Ah, ja! Det är inte så himla enkelt att filma själv. Kolla här! Men... Shit! Titta vad mycket en vit duk bara gör som reflektion. Wow. Det är sånt här jag tänker på. Så bra ljus, kolla! Det är därför man ska ha någonting vitt som liksom reflekterar emot ljus, för då blir det bra magic, ljus. Shit, magic, magic. Ja, men visst blir det? The bride. Det finns skäl till varför man inte tycker om henne. Står vi allihop här. Alla stått utan selfies. Nej, men det är svårt. För då kan du ju ta tag i tre saker. Nej, men du. Det är svårare upp för... Åh, tjena! Och det här ska bli spännande med klänningen. Alltså det är så sagolikt. Varmt, skönt, soligt, helt fanken, jätteunderbart. Och jätteskitiga rutor. Mamma säs. Mamma säs. Så när Instagram är checkat, Hanna pratar klart. Jag pratar klart. Då kan vi börja gå igenom här bilderna som är tagna. Och det är så sjukt bra ut i kameran så att jag tror att... Men hallå, vi är ingen gurka heller. Ska vi checka det här då? Shit, det är svårt att kontrollera rök. Det blåste rätt mycket men det blir faktiskt bra. Vill du vara med och kolla Ada? Kolla Ada, kolla Ada. Kolla Ada! Ja. Fan. Vad gjorde du då? Hallå. Bildspel ju. Fan. Osh, jag kan se. Så först ska vi gå igenom bilderna. Och så drar jag upp axlarna på det här viset. Tror att du sa till mig. Kamerakvinnan har talang. Verkligen. Så jävla cool. Det är svårt att välja. Jag tror katten är hungrig. Men jag ska börja redigera nu och Hanna ska få laga mat i fred och man ska tacka och Ada ska få jama och allting kommer bli skitbra, men ni får se mer på bloggen. Wow.